svåra, hörni. Alltså det har varit så mycket kaos. Och det har hänt så mycket grejer. Jag ska berätta allt för er snart. Herregud, säger jag bara, herregud. Nu är i alla fall Mike här också. Lisa är här. Baby här. Jag är här. De sitter och jobbar, så duktiga. Girlfriend boys. Jag ska bara visa er vår utsikt här lite fort, men kolla. Så vi ska faktiskt nu på möte. Lisa, ska vi verkligen på jobbmöte nu i Dubai? Ja. Är inte det sjukt? Jobblunch i Dubai, följ med. Vi sitter och jobbar här. Sjukt. Nu sitter vi i taxin på väg då till lunch. Misamo Italia, någonting. Någon fin restaurang. Jag ska träffa Medley för första gången. Du har ju träffat dem ganska många gånger. Mm. Men jag har aldrig träffat Madde. Så att nu ska jag få träffa Madde och Ilja. Det kan vara kul att veta också att Mad Lady kommer från Madde som har startat det. Mad Lady. Att hon är med. Och det som är väldigt, väldigt sjukt nu är att vi ska få se vår kollektion första gången typ. Alltså det är last second kan man säga, men ja, alltså de andra gångerna kan man få hem den, man kanske får lite ändringar, det här gillar jag inte. Så vi hoppas verkligen att allting är perfekt nu. Vilket jag tror, för vi har varit väldigt duktiga i vår kommunikation till dem, hur vi vill ha det, tyger och sådär. Men ni kommer ju typ få se vår first reaction, när vi får se våra plagg för första gången. Den här har ni fått se lite, den har vi bara gjort lite små ändringar på. Det här kommer vara mindre blått, den kommer bli mer grå helt enkelt, hela tischten. Så det är relativt det enda, så nu kör vi helt enkelt. Spännande! Nej, jag tror inte att jag klämmer på det här. Skit i det. Skippiskt ställe du hittat, kolla vi är ett byggnad här. Moské va? Wow, kolla vad fint. Jag tror faktiskt att det ligger precis här. Wow. En 50-trädig tolle. Wow, hur fan hittar du här? Du bara googla eller? Gick på TripAdvisor. Tog det högst upp va? Är de här eller tror jag? Jag tror det. Jag tror det är ungefär 40 grader. Jag tänkte berätta lite fort varför det har varit sån kaos. Jag nämnde det fort innan. Vi kom... Nej, så kom musiken. Jag berättar sen. Ni har inte ens kollat. Nej, de har ju bakom förpackat det. Så det skulle ha så mycket plats. Är det sant? Det känns som att man fyller ro. Du driver. Jag måste öppna en fråga. Vi har faktiskt strykjärn. Oj, cool. Wow. Alla, vad sjukt. Jag gillar verkligen att det var svart grund i den. Och den är perfekt, ja, den är ju på yttersidan nu. Den var lite fram innan. Skitbra. Och så har vi två var, va? Är vi redo? Den här har inte jag sett. Wow. Nej, men den är ju för fan sjukt. Den är så jävla fin. Ja, vad fint. Alltså vilken kollektion! Jag vill ha allt! Nej men jag hade sedan köpt allt! Jag tror faktiskt du kommer få allt. Om du snäll kunde få hem allt! Nej, bara vad kostar det? Alltså, du satte allt! Allt är satt! Allt är satt! Jag tycker att det är perfekt! Men vad gör vi med luvan då? Kan man inte göra något åt det? Den här är sjukaste av hela mitt liv. Alla plagg är så sjukt feta. Wow. Är du veckan med? Ja, det är jag. Baby, du är jättefin. Det är inte rätt att jag har sagt. Lisa, ska vi kasta chips, baby? Åh! Det går vilt till här. Fan, grymt kast, babe. Vi håller på att fota och spela in nya kollektionssläppet som Rebecca och Lisa har gjort. Det blir grymt. Ni kommer digga de här kläderna så in i bomben. Så här inne är vi nu. Ni har ju sett lite hur det ser ut. Du kan testa att ringa Dubai's flygplats. Det kan jag göra. Babes. Väskan har inte kommit än. Det är andra dagen snart in i hälften av fotningen, så lite stress. Vi behöver det.
få säga. Hela dagen. Ja. Okej, okay, guys. That's a wrap! Woo! Bra jobbat! Jag var nära på att dra på den. Jag var nära på att börja brinna. Där gjorde du så jävla bra med dig. Ja, vi är klara nu. Klara fotograferingen. Vi har beställt sushi. Nu kan ni gå in och poppa. Det var allting att länka för när jag ska. Var inte det där köttena? Clementinen är så jävla god nu. Vi är hemkomna igen och jag har dragit på mig en dunder förkylning. Alltså ni förstår inte. Jag har inte varit så här förkyld på typ ett halvår. Jag mår riktigt kass. Jag blev i alla fall precis klar med redigeringen och jag hade bara tänkt lägga upp videon så här, men man ser ju fan inte plaggen så jävla bra. Så jag tänkte jag ska göra en liten mini-haul här i spegeln. Plaggen finns nu i alla fall hos Mad Lady, så att jag bara går in här nere. Och så här ligger läget till. Vi har bestämt oss för att vi aldrig kommer sälja den här kollektionen igen. Inte nya färger, nada. Så att det finns en annan chans att köpa kollektionen och det är nu. Det var typ ett andetag. Jag blir så jävla bra på det här. Det som är väldigt roligt med kollektionen är att den är unisex. Om ni har lite dålig ekonomi kanske och gärna vill ha ett plagg, det är ju unisex och då kan ni köpa tillsammans med er pojkvän. Den här, det här är storlek XL och sitter helt underbart fint på älsklingen också. Jag kan i den här haulen faktiskt lägga in en hand på sig plaggen här vid sidan av. Så att om det är någon kille där ute eller om ni har en pojkvän ni vill köpa tillsammans med, får se plagget på en kille också. Split hoodie. Den här var ju inspirationen mitt split hair då. Tycker jag den är så jävla snygg. Jag vet inte om ni har förstått det, men ni som undrar vad Riley är, det är ju Rebecca Lisa. Det är så bra. Det är så fina. Jag har med. Du är också förkyld. Som ni ser så är den här väldigt lång, vilket jag älskar. Det är lite klänning. Det här är XL. Den ser ut så här. Det är inte så mycket mer att säga om den här förutom att den är fucking gorgeous. Detta är nog min all time favorite från det här kollektionsläppet, tror jag. Jag tycker att den här är perfekt på alla sätt och jag bara älskar den så jävla mycket. Denna och Split är nog mina favoriter, tror jag. Alltså, jag älskar så här Galaxy. Åh! Aliens. Ska visa bak här också för er. Så här ser den ut bak. Och på ärmen så står det då Universe knows your way. Vilket jag tycker är så fett. För det tycker jag, så är det. Här har vi t-shirt nummer 2. Kollektionen är ju lite uppdelad i en del Galaxy och en lite mer grön neonig del. Här bak ser ni ryggen. Så jävla tung. Ja, den här är så jävla fräck. Det här plagget är också så jävla sjukt. Det här är så unik. Den här hooden är så unik. Alltså vart ser man? Jag har aldrig sett något liknande typ. Fy fan vad ball den här är. Lightning! Lite detaljer ni inte fått se innan. Här står mitt och Lisas födelseår när vi föddes. Den här baken är så sjuk. På den här hoodien. Alltså jag förstår inte hur en hoodie kan vara så här cool. Fy fan vad fräck. Det är den sjukaste passformen på de här. De är så otroligt. Jag har storlek M. Både jag och Lisa har storlek M på dessa. Babe har också storlek M faktiskt. M sitter bra på dig, va? Ja, men jag har den lite högre upp på midjan. Typ som du har. Ja, du har den lite högre upp. Och då... Killar brukar ju ha annars längre ner. Men jag har, man får ha den lite högre upp. Så L eller M. Skitsnygga. Och det var faktiskt alla plagg från kollektionen. Som jag visade nu en liten snabb haul här. Nu ska Babe lämna mig. Yes. Fy fan. För en annan hund. Nej! Han ska åka till Gotland. Han ska iväg på en jobbresa. Jag är med. Och jag ska vara ensam hemma. Det klarar du bra. Du är med Puck. Ja. Eller hur? Det var allt för denna video. Fråga mig inte om vad som har hänt här med min frisyr. Looking fabulous. Nu ska jag lägga mig sjuka i soffan och se på film. Och så kollektionen är live. Tack för att ni har kollat. Love you!